eller 1371. 1371. Okej, skriv antalet blommor med basen 2. Så har vi 1 där. Vi har 3. Så har vi 2. Och vi del 1. Därför att vi har bara 3 kvar där. Vi kan inte ha 2 upphöjt till 2 och sen 2 upphöjt till 0. Så behöver vi 1 där och 1 där. 2. Varför det? Därför att 1 multiplicerat med 2 upphöjt till 1 är 2 plus 1 är 3. Vi måste ha den här siffran. Men det när vi ska skriva nu vårt val, vårt svar, det har vi 11. Basen 2. B har vi 4. Nu har vi, den här gången så har vi 2 upphöjt till 2, därför vi har 4. Multiplicerar med 1. Men sen har vi 2 upphöjt till 1 också som vi måste fylla. Men det är redan 4 här, så har vi inget mer att dela. 2 upphöjt till 0. 2. Så ser ni att vi har 1, 0, 0 eller 102. C är 5. Två, fyra, fem. Och då har vi, som vi har sagt nu, har vi 1 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Det är 4 redan. Sen har vi 0. 2 upphöjt till 1. Vi har bara 1 kvar här från femman. Vi har 2 upphöjt, vi har 5. Så 3 med 4, så har vi bara 1 kvar. Om vi skriver 1 här då har vi 2. Det överstiger den här som vi har någonting att dela. Så. Och då har vi 1 multiplicerat 2 upphöjt till 0 istället. Sen har vi 2. Det här är 0. Ser ut som 6. Nu har vi 1, 0, 1, basen 2. D, hur många är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Då har vi 10. Och då har vi 8. Är 2 upphöjt till 3, det är 8. Så måste vi ha där. Vi har 2 till, men vi har 2 multiplicerat med 2. Vi har 4, det här går inte. 2 upphöjt till, nej. 2 upphöjt till 1. Och det här 2 till att räknas. Så har vi 1 där. Och sen 0. 2 upphöjt till 0. 2. Så har vi 1, 0, 1, 0. 2. Intressant att räkna med olika baser, tycker jag.